Halloj! Välkomna till Olivers Garage. Det finns väldigt många skruvar och muttrar i bilen som ska dras med ett visst moment. Så idag tänkte jag prata om verktygslådans mest känsliga verktyg. Jo, momentnyckeln. Poängen med momentnyckeln är att den säger ifrån när du har dragit en skruv tillräckligt hårt. Trycket du drar i mäts i newtonmeter. Och innan du ska dra åt en skruv, då ställer du in momentnyckeln på hur många newtonmeter du ska dra. Sättet du ställer in på ser lite olika ut på olika momentnycklar, men principen är densamma. Innan du ställer in momentnyckeln, då måste du veta hur många newtonmeter du ska dra i. Det kan du hitta på internet genom att söka på till exempel remspännare Volvo V60 2016. Där kommer det stå ungefär 42 newton. Så det första du gör är att lossa på låsvredet längst ner. Sen vrider man på handtaget tills toppen av handtaget hamnar på 40-strecket. Men det var ju 42 vi skulle ha. Då kan vi kolla på själva handtaget, för där har vi också siffror. Då drar man tills tvåan hamnar på det där mittenstrecket. Och nu har vi 42 newton och vi kan dra åt skruven utan att den går av. Första gången du använder en ny momentnyckel, då är det viktigt att veta exakt hur den säger ifrån när du har dragit åt skruven tillräckligt hårt. Det du kan använda dig av då är ett skruvstäd. Då sätter du ner momentnyckeln i skruvstädet och bara drar åt pyttelite. Sen drar du tills du hör hur den låter när den är tillräckligt åtdragen. En jätteviktig grej efter att ha använt en momentnyckel, det är att du återställer den tillbaka till noll. Och det är för att det sitter en fjäder här inne som mäter trycket, och om den sitter i spänn, då kommer den att tappa kalibreringen. Och då går den inte att lita på. Så om du har tyckt om den här videon, då vill jag att du klickar på gilla-knappen, och om du inte vill missa några videos så kan du klicka på prenumerera-knappen och den lilla ringklockan där bredvid. Och så syns vi i nästa video. Tack!